till undervattnet. Kriga! Såg du något? Drömsyn var vanligt bland kungarna från förr. En eftertraktad färdighet. De skattades högt av dåtiden. Jag hade tänkt ge dig den här tidigare. Det är dina gamla saker. Den här minns jag. Ja, den där fick man inte ta ifrån dig. Men vad gick den till? Du hade så mycket saker. Jag har ett uppdrag i norr. Så du ska iväg redan? Kommer du ihåg Byr? Såklart. Han ledde ett missionsfölje på norrstigen genom ödmålen. De kom aldrig ut på andra sidan. Är du i skick att ta vara på dig? Kan du förena dig själv om jag mot bättre vetande skulle ta med dig dit upp? Det var länge sedan man slutade bygga för sveamän här uppe. Så håll låg profil så slipper vi leta upp någon. Väls dina män har nära till svärd. Kom hit, säger jag! Kom!
hit och ge mig en kram! Åh, öl till mina vänner! Du kanske vill ha något lite sötare, fröken. Nanna. Min fostra. Född hälsing bland ofrälse, men uppvuxen och tränad som en del i hirden på Sigtuna Kungsgård. Öl blir bra, tack. Det har du aldrig berättat. Och du har inte heller berättat att du har supit ner dig, blivit prålsjuk och låtit eftersätta hela byn. Och det här. Det är min träldeja. Vändlänning och läkekunnig. Det är hon som håller mig ung och frisk. Och gott. Du är full. Full! Absolut. Du. Du är hård och kall. Du borde supa lite du också. På ord av en mö må ingen man lita. Eller lyssna på en gift kvinnas tal. Ty på rullande hjul deras hjärta är skapat. Föränderlighet i bröstet intakt. Eller vad säger du, Nanna? Ett kungligt följe red Norrstig genom Ödmorden för några veckor sedan. De är kvar där än. Jag tänkte att de kanske besökte er by. Det är många som reser igenom här. Just det här följet hade en missionär med sig. Alltså, du tänker rida in och leta rätt på han? Mm. Och du ska rida in med mig. Det är inte som på kolbrännas tid. Förr är du in med enbart yxan som sällskap. Det var förr. Innan du blev lat och ölsten. Precis. Innan jag blev lat och ölsten. Det är något annat som ruvar där inne. Något annat. En stig män och mördare. Även här uppe är det få som dristas att resa om du inte har någon anledning. Otyg och spökelser är det vad du kommer med. Du vet lika väl som jag att det inte bara var inbildning och sagor som vi rensade ut där uppe. Hur som helst så kan jag inte hjälpa dig. Jag har inte sett någon missionsfölje. Ja, då måste de ha ridit förbi dig. Du hade kommit ihåg det här följet om du visste vem som ledde dem. Vad mig det anbelangar så kunde du vara vite krist själv. Bure. Varför kom man inte förbi här? Jag kunde ha bjudit honom på öl och lett honom på bättre tankar. Kanske han fortfarande tycker ont om det. Är det bara du och jag? Håkon, det är kanske lika bra det. För döden. För döden. Det är en singel alls ramar om ordet ibland. Det är en snuttad vänjärna. Nanna, lovat att aldrig bli en sån där kvinnorm som nästlas in i unga mäns hjärtan och häller efter och gifter i. Sista gården innan mörkret. Stanna buren någonstans så borde jag vara här. Det är bäst jag tar här. Det är inget fel på Aron, men frun hans kan vara lite tvär. Men han gör ett makalöst öl.
Den här brukar få de allra blygaste tal för. Vi får hoppas att det inte behövs. Jag till. Inga fonerier. Nej, nej. Det är så här du möter fogden, har du. Med yxan i högsta hugg. Vad är ni? Ursäkta den plötsliga gästningen, men ni har fått äran att få fin besök av Hakon den förskräcklige. Eller kallas det fortfarande? Nej. Hakan, kungens hirdledare och fogde. Fogde är det fortfarande, va? Fogde över Sigtuna. Nej, fogde över Sigtuna. Jag har lite frågor. Det är angående kungens följe som har gett bort sig ut i ödmården. Jag tänkte du kanske hade sett dem. Nej. De hade en missionär med sig, en utlänning. Från Bremen i Saxland. Jag tänkte de kanske hade stannat och gästa här innan de drog vidare. Ingen har kommit hit. Nej, ja, men då sa... Jo, du, jag berättade just vilket fantastiskt öl du brygger. Och du har väl inget emot att släcka törsten på kungens hird? Ja, naturligtvis. Trevligt. Trevligt. Du, en fråga bara. Är hon här den gången än? Ormfitt. Vad vill ni, moren min? Jag sa inte ens ormfitt. Ja. Och här är ute. Med benröt produkt som är så grislika, hörde hennes. Vad vill ni in dit nu? Nej, det ska du inte fråga henne. Ja, hon följer med det. Det bedrivs inget kötteri på våran gård. Vi är inte här i gudstjänst. Inget kommer att hända er. Så länge ni bistår oss. Jag vet inte om jag är bekväm. Ska du börja nu också? Bara för att man slutar bränna gårdar. Betyder inte att sånt här uppmuntras. Ska du inte försöka? Och dessutom kunde det vara en bra utmaning. För fostra dig. Ja, om hon vågar. Randy, ta och visa Nanna här till morn din. Så kan du passa på att hämta lite av Ares berömda öl sen efteråt. Det här blir trevligt. Den här vill du inte ha framme. Du kallar henne inte för ormfitt. Du stannar och vaktar. Men det är Gunders tur. Men jag... Ormfitt. Ja, jag vet. Det stinker. De ruttnar av mig. Ja, men sitt. Sitt. Nå. Vad är det du vill, jänta? Jag tänkte fråga om missionsbiskop. Va? Missionsbiskop har försvunnit i ödmården. Han är död. Vi måste hitta honom. Då dör ni, ja. Vi kan nog ta stigmän. Stigmän? Kan vi få din hjälp?
Du får hämta lite av vattnet som kokar där borta. Skräms inte skitunge. Nu går den fulla svär. Missionsfölja har försvunnit, dödmorden. De tror att ni har slagit ihjäl dem. Har ni det? Många är de? För många. Men kanske om jag kunde ta dem. Tyst! Våga inte göra någonting. Håll dig gömd. Barnen är där inne. Tänk om Are visste. Are, du undrar oss över Ares lojalitet. Det är frågasätt som jag ser klart över min egen svåger. Jag är det. Are hjälper inga Svear. Kanske det. Men hjälper ingen annan heller. Var det länge sedan jag var här, Are? Det är flickorna som växer ovanligt fort. Deja, du kan väl gå och se efter vart öl tog vägen. Och du kan väl ta ett par säckar av och slänga upp på hästryggen. Ja, det är väl i sin ordning, Are? Vad händer? Vadå? Där inne. Får vi några besked? Blir vi långvariga? Du! Randy, jag måste hämta en till fäden också. Ta den här. Nej, då tar in den där först. De är otåliga och torstiga där inne. Ta ifrån den här. De kan gå och vänta. Svågen i Nare. Vad var han hette? Kål. Ja, jag har gjort nu, ja. Nej. Ingenting. Jag undrar bara hur du var med han. Han håller väl till där ute i skogarna, va? Ingen aning vad han sysslar med. Jag vet ingenting. Du vet ingenting, du. Ja, du vet ingenting. Jag har inte sett någon. Gång! Kniper har du? Kniper inte, men jag vet bara inte. Jag ger en chans här, Are. Dig. Och din familj. Nej, men apropå familj. Ja, titta, nu du! Hakon, du ska du få se vad jag får. Nu håller du käften! Tyg på det! Nu ska vi dricka öl.
Jodå. Jodå. Åh, vitekryst, vilket gott öl gör har det. Det kan ingen ta ifrån dig, inte ens Hakon den förskräckliga. Vet vem Bure var? Nej. Ja, det var en riktig hårding. Han fick alltid folk att tala sanning. Han brukar ta minstingen i familjen. Så stoppar han ner tån åt när i en kokande kittel. Ja, bara som skrek. Jag vet inte om du följer, jag lovar. Jag lovar. Jag har inte sett någonting, för du vet ju ingenting. Där. Du rör han det. Mm. Har du sett bror din någonting? Ja? Vet vad han håller hus? Nej. Sen när skinnen ramlar av. Då brukar det vara klart. Ja, alltså de dog ju av det, men det blev ju en del problem med framtida frierier. Ja, det kunde vara riktigt hård i den där buren. Vilka fina flickor ni har. De ska ni vara rädda om. Ja, nej, tack för ölet. Nu är det dags för oss att dra vidare, va? Hoppas att vi inte har tärt för hårt på matförrådet inför vintern och så. Tynger inte. Vi är hedrade. Ja, bra, ja, men då. Då har det väl ingen emot om jag går och tittar så att inte någonting fattas här. Jag gillar att ta hand om mina vänner.
Mm. Det var tur vi fick med oss öl i alla fall. Mm, väldigt lite av annat värde. Du ska inte förringa ett gott öl. Det håller sorgen ner, va? Humöret uppe. Bättre färdkost får man leta efter. Om du visste att hon var vansinnig, varför skickar du då in min fostra dit? Det har hon ju redan glömt. Titta bara. Dessutom kunde det vara bra för henne att se vansinnigt från forn. Så att inte lojaliteten sviktar nu när vi börjar närma sig hennes födsloland. Hon har växt upp på Sigtuna. Hon vet inget annat. Jag litar på henne som vore hon min egen dotter. Du säger det. Då säger att man inte ska misstro en dåres ord. Det kan finnas mycket sanning där i. Tror du? Nej, fan heller. Håkon. Vätigt vita kadaver. Ut därifrån. Lugna dig, Are. Lugna mig, vad tror du hade hänt om Svean sett den här? Det är dem du borde förbanna, det är dem som kommer hit och tär på era förråd. Förråd, jag bryr mig inte om någon förbannade förråd. Du var så feg, stackar. Titta. Se dem som sover. Jag vill inte ha problem. Om du inte vill lyfta yxan för egen skull, gör det för dem. Vi blir fler och fler. Vi är tillräckligt många för att sparka ut varandra så vi har fogd i Hälsingland för alltid. Det är ni som måste lägga er missionären. Tror du att de vet vad som har deras planer? Hör ni där? Det där, det är stinterna från färborna. Ja, de vallar jätterna längs skogskanten och sjunger för varandra för att de inte ska känna sig så ensamma. Och för att värma gamla mäns hjärtan. De borde komma hit. Så slapp de oss ensamma. Det behövs inte. Jag har mitt här, ja. Det är vackert. Jävla stor i den här skogen, Engel. Ha? Vi kom ju nyss in i den. Nyss? Vadå, vi red igår? Vi har ridit idag. Vi har... Den sträcker sig från kust till kust. Rider vi rakt ut i skogen, hamnar vi i Norge. Innan det blir öppna landskap. Det här är ju ett jävla stoppslut! Va? Hur fan ska vi kunna hitta någonting här ute, va? Hallå? Var är ni någonstans, Erasmus? Stilla.
Glöm det. Men var är de? De borde ha varit i kapp oss vid det här laget. Var är de? Flickan! Surfeber. Jag kanske måste ta av benet. Han verkar lite blyg. Vi kanske får ta och hjälpa honom. Tyst. Lyssna. Vadå? Har du också fått sårfeber? Nej. Det var någonting. Var är de andra? Vatten. Ja, vi följde dem inte efter. Vatten. Vatten för dig! Svara! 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 Jag har en fråga. Du bestämmer själv om det blir lätt eller om det måste bli svårt för dig. Förstår du? Min vän ledde en missionär på norrstigen mot Helsingland för någon vecka sedan. De kom aldrig fram. Var är de? Slog ni ihjäl dem? Gunder, håll fast han. Nanna, kom hit! Kom hit! Benen. Sista chansen. Det här är inte rätt sätt. Ni dödar honom.
Du skulle inte gått in hit. Men vad bättre är du? Du har fortfarande tid. Nej, det räcker. Ja, det har varit nog med fjäsk för den där. Ta hand om Odd istället. Han vilar. Han vilar? Hittar ni då? Ja. Hur är det? Död. Han vaknade när ni var där borta. Tillbaka och hämta mig med. Och hamnar ett nytt bakom. Vi fortsätter norrut. Du vet vad vi passerar om vi går norrut. Ingen slump att vi är här. Inte med henne. Det är bara en skog. Det är bara en flicka. Tack. För vad? Du fick dem att sluta. Du ser lite liten och tanig ut än, tycker jag. Det kanske hade blivit mer skick på dig om jag hade skickat dig till Grönland för att fostras. Det ska finnas björnar där, sägs det. Vita som döden, med käftar stora som fyra vanliga. Det kanske hade varit något. Jag kan ju klaga på gubbe som dig i alla fall. Ja, det är bra. Du... Jag såg något i skogen idag. Verkligen? Jag vet inte. Thank you.
Kom undan! Kom an! Inte du. Nej! Varför sticker du? De här! Slingas ner dit. Nej, det var stanken kommer ifrån. De bor i sin egen lort. Gå dit där. Farliga människor, jag vet det. Det är samma nidingar som tidigare. Kål sa. Kål? Vad sa Kål? Det här är hans vänner. Vi kan vänta tills solen går upp. Vi tar dem när de kommer ut. Vi går in med Draglas här. Men vi såg dem inte. Det är tillräckligt trångt. Stort antal ska vara föga värde. Det är en dödsfälla. Vi kan nöta ut dem en efter den. Gunder och jag går in. Du stannar här. Gå ni in så följer jag efter. Jag vet inte vad du såg, men jag vet att du inte kan följa mig in. Inte nu. Inte nu. Det är mörkt och trångt. Och kallt. Du står ju redan och skakar. Thank you.
Vänta! Som om någonting var inne i honom. Det var en häxa. Hon kom ut ur trädet. Vad den var. Om du kommer in i dig. Jag skulle släppa honom. Det var som om hon var satt i brand. Det drager. Drager. Var han död då? Allt de var har försvunnit. Allt utom ursinne. Hat. Kan man döda dem? Våren talar om en hemsökelse. Men hon växte upp i hemsökelse som missväxt och hatväder flera somrar i rad. Man kastade anklagelser hit och dit och snart var det fastställt att gråa. Men när bygdens åldringar stod i skuld på land. Gråa var mors släkting på mors. Vars sida. Kunde galder. Trolldom. Han torterade gråa. Hel natt. Mor låg sömnlös. Tills gråas ylande äntligen slutade. Blev det slut på trolldomen? Nej. Gråa kom igen. Där hon syntes fälldes galenskap och mor. Det var långt värre än kallt sommarväder och dåliga skördar. Fick de stopp på henne? Han grävde upp liket hennes. Separerade kroppen från skallen. Eldade upp resterna. Spred askan i älven. Det var hon då. Spred man askan där i kan de inte gå igen. Lyssna. Så de är fast i vattnet.
Tror det. För evigt. Fast då finns det mamma gråa och negra. Vi går österut, över älven. Och därifrån hem. Vi kan inte slåss mot det. Vad är det? Shh. Det är något som lyssnar på oss. Där ute. Jag tror det är i träden. Där. Titta. Det är bara en flicka. Jag måste härifrån. Jag vet var kroppen är. Jag vet var kropparna ligger begravda. Come here.
han var bergsman. Hon. Hon var nog mycket värre. Hon låste in sig i stugan och vi bankade på, men hon öppnade inte. Och när vi väl fick upp dörren var hon... Hon var inte där. Hon var någon annanstans. Så vi hängde dem och brände gården. Det var det enda rätta. Det fattas en. Hon såg en annan. En flicka. Slog ni ihjäl flickan? Morönes hade gömt något här vid vattnet. Jag såg inte det först efteråt. Jag kunde inte med att dräpa henne, så Hakan fick göra. Det tror jag inte på. Vad hade de gjort? Ja, det gör väl detsamma nu, eller? Det står en båt där uppe. Innan solen går ner vill jag att alla fyra sitter i den här förbannade båten. Vi kliver inte ur den förrän vi är ute ur den här satanskogen. När det brunnit klar sprider ni ut resten av vattnet. Han är för Nanna. Är det riktigt? Det är hon som är flicka. Vilken flicka? Du förstår inte. Det är hon som är flicka. Hör satan själv! Ta hit fjättern. Jag tror jag vet hur vi kan stoppa det här. Jag går hem till båten. Jag måste pröva en sak först. Du får en timme på det. Jag vet inte vad kvar är när solen är. Vad den tänker göra det där. Jag beter. Hej! Vakta honom. Lämna inte honom ensam med henne. Thank you.
lovar mig en sak. Låt mig inte ta mig. Jag vill inte dö så där. Eller svärdet. Nanna! Gunnar! Thank you.
Vänta.